bär mig åt kommer någon att säga. Så får man inte göra. Håll käften för fan, jag stör ingen. Vill bara vara glad, andas och leva mitt liv. För det är svårt att göra när allt ska gå genom ett system där varje liten sak måste prövas gång på gång för att förändra vad? Ingenting, rotavdrag och annan skit. Vad fan hjälper det de som har riktiga problem? Behöver de ett kök i sten? Jag tappar min tro på demokratin när allt ska ta sån jävla tid. Den ena sidan vill bara göra sitt. Har de tur för de sitter några år till den går. Och när den andra sidan tar till makten börjar man direkt avveckla den framgång som kan ha skett. Det låter jävligt effektivt. Kan inte bara låta någon köra landet i botten utan att säga något om det. Sen kan vi överväga om de får sitta kvar. Om inte det är Stockholms blodbad, hurra för den dag. Då har vi i alla fall försökt pröva idéer om samhällets behov, nödvändighet och övriga förteelser. Och helt ärligt, alla människors åsikter är inte för de bästa. Det måste ändå du kunna erkänna, det gäller de flesta. Vår stamtavla säger att vi bör leva i en liten flock. Kanske 20-30 pers på samma ställe, inte mer i mindre kollektiv där man lättare får pli på dem i gruppen som har svårt att finna frid. Där lagar och regler bestäms av individer direkt anknytning till den som döms till livstidsutfrysning. Istället lever vi i ett megasamhälle där allt styrs av någon toppolitisk skit och alla får rättas efter samma princip. Jag kan tycka att det inte är rätt för alla är vi olika. Den moraliska koden till lika är ett subjektivt något. Ska alla stå i samma led är det klart det blir problem. Du ser det inte bra att någon styr ställer och får saker gjort när det gäller. Jag ser absolut, men låter denna någon vara närmare en dagsfärd bort. Med insyn i din ort och dina bekymmer så inom verklighetens ramar rymmer plats för en lag som klubbas igenom. Jag vill kunna se det svin som fuckar mitt liv i ögonen. Det är svårt att tänka sig att vi en gång levde som djur med samma premiss som allt annat. Kanske hade det varit för det bästa om vi bara hade stannat som vandrare på savannen. För de lagar och regler som nu finns har tagit över handen och vi lever snarare som slavar. Det är väl bra, va? Drömmen om en tid när man får vara obegränsat fri från stat, polis och allmänna svin. Där varje steg jag tar det på mark som tillhör mig, dig och alla människor som gjort besväret att komma hit. Den är fin, kommer aldrig att slå in tyvärr. Men det är kul att leka med tanken. Och helt ärligt är det inte lite primitivt att hålla hård i gränser och skit som diktades upp under vad som kunde vara medeltid. Med en gräns som är mur för att hålla folk borta eller sätta befolkningen i bur. Nu för tiden är det bara till besvär och vi lägger massa vikt på vilka som bor här eller där.